Ja, men hej allihopa där ute. Här sitter jag igen. TV Tim med Sweden, fakta funna i verkligheten. Jag sitter i vägen för min egen logo. Med Ronny Berggren igen, vår egen GOP, Trump-expert. God morgon. Tjena, god morgon. Jag hade ju lite datorproblem igår, så jag ber om ursäkt till alla er som ser det här, som vet om att jag missade min torsdags live 18.00 igår, med Östen Håkan och eh, men... Eh, det tar vi till helgen eller början på nästa vecka. Jag fick min datahjälp igår, eller datorhjälp säger man. Jag vet att ni klagar det när man säger data. Data och dator i maskinen. Jag kan det där. Men i alla fall. Vi tänkte prata lite om mellanårsvalet jag och Ronny. Och jag har tagit fram lite uppgifter om hur det står i senaten. och Ronny, du har ju gjort någonting som, som inte jag har hunnit med. Du har ju sett gårdagens Trump-rally. Hur var det? Ja, nej men det, det var bra. Så Trump är ute på, det är ju val snart nu då, den 8 november och Trump är ute på ett turné. Och igår så var han i Sioux City i Iowa han kommer att åka till Miami, till Pennsylvania och till Ohio också innan, innan valdagen då. Så att nej men det var ett bra rally han har gjort sådana här mellanårsvals tidigare men jag tror att det var jag vet inte om det var i somras senast eller sådär, men, men nu har han kommit igång igen och han pratar om att nu måste vi liksom välja republikaner, liksom up down the ballot, alltså överallt republikaner mm. och demokraterna håller på att driva USA i fördärvet. Det han brukar säga ungefär. Ja, och eh, samtidigt så har vi ju vår kära eh, president Biden då, Biden. Han är också på turné. Har, har du sett hans tal? De ser lite lustiga ut. Jag har sett klipp, men jag har inte sett något tal. Jag vet inte om han håller så långa tal heller. Ja. <laughs> när, när han går runt där och säger att eh, kriget i Irak, det är felet. Det är det som är problemet med elen. Och sen säger han, nej just det, jag menar Ukraina, Irak. Jag tänkte på det för min son dog där, men han dog inte där heller, för han dog i USA. Mm. Och eh, så säger han fullt med sådana här, det är inte bara gaffs egentligen, det är total, totala felaktigheter. Så jag undrar verkligen om han kan... Eh, försöker bli president igen 2024. Det känns ju inte så i alla fall. Vad, vad tror du om, om den tesen? Ja, nej, vem vet. Vi får se helt enkelt. Men alltså, det, det är slående att de har en president som Biden och sen så har de en Eh, sen kandidat som John Fetterman, alltså som båda är liksom off på sina sätt. Jag menar Demokraterna, någon gång, jag tror vi var inne på det här i vårt förra samtal, alltså någon gång så måste de inse att det går inte att ha det så här, utan de måste ju skaffa vettiga, sansade, skärpta kandidater. Eh, så att eh, jag menar, någon gång måste de inse att det här är ett problem, att de har ha sådana här liksom, politiker. Ja, och det är ju extra speciellt när han står och säger att de höga bränslepriserna och elpriserna, det är Trumps fel. Och eh, sen är nästa mening säger han att eh, men nu har jag fixat så att de är på väg ner. Så att, ja, jag får inte ihop eh, demokraternas eh, taktik här inför mellanårsvalet. De känns desperata, tycker du inte det på många sätt? Jo, eh, det tycker jag. Alltså, deras enda taktik nu det är ju skrämselpropaganda. Att liksom utmåla republikanerna som extremister och som bort extremister och val extremister. Alltså extremism, det är deras stämpel. och det är ju, jag menar, Att de gör sig ju ett tecken på desperation utan tvekan. Ska vi gå in på rallyt lite mer och du berättar där, eller ska jag börja med Aftonbladet var, där du ska vara gäst va, under valnatten, eller är det dagarna innan eller efter? Eh, nej, det är på valkvällen där i alla fall. Aftonrätt TV då, eller? Ja. Ja, då ska, vi, då ska jag se till att vi tittar på det också. Vi ska köra lite live som eh, jag och mina kanalvänner på tuben den här kvällen, natten och dagen efter också och prata lite om hur det gick. Men, jag kan ju kanske bara börja med det lite snabbt då innan vi går vidare med Wolfgang Hansson på aftonbladet. Jag har ju skrivit mejl till honom många gånger och även eh, jag tror att han heter Mats Larsson på Expressen och många andra som har skrivit negativt om Trump. Och jag ser ju tydligt att den svenska texten, den är exakt mer eller mindre då, 99 kopierad av det man har sett i amerikansk media dagen innan. Men han skriver det som att det här är vad jag, Wolfgang Hansson, anser. Istället för att skriva, jag har kopierat den här texten om vad de och de tror och säger i USA. Och nu går han in och säger att Trump, att han är ute på de här ralliesen som du då bland annat såg igår, jag ska se det sen. Han gör det för att pusha så pass många galna republikaner som Trump har hjärntvättat så att de går med på hans valfusk. För han, har redan, han håller redan på att rigga valet 2024 och från och med då så finns det inte längre någon demokrati i USA. Han skriver det som att det är fakta att det händer nu. Mm. Ja, det är vansinnigt. Sen är det ju så att eh, det finns ju en viss, ett uns av sanning där. Jag menar det är att många som stöder Trump, de tror på de här teorierna. Jag gör, gör, gör inte det. Men alltså det man måste inse, det är det som är problemet med svensk media, är alltså att då fokusera på den lilla detaljen. Nu är det en viktig detalj, men alltså hela poängen är att det parti som utgår från realiteten vanliga folks vanliga problem, bensinpriser, inflationen, brottsligheten. Det är republikanerna. Det är alla de här Trump-republikanerna och det är Donald Trump. De tar verkligheten på allvar. De tar det vi kan kalla för verklighetens folk på allvar och demokraterna gör inte det. Och det är den poängen man måste få fram att det här är en rörelse av vanliga människor och vanliga människor. De tänker på olika saker. De är inte djupt detaljinsatta i allt, inte i valet heller, utan de tänker och reflekterar ut från hur de är och jag menar det måste man acceptera och eh... Man måste respektera att det är så. Att liksom USA bygger ju liksom på den här folkrörelseidén. Och att bara avfärda den som han nu tycks göra. Jag har inte läst den här artikeln, men alltså det är helt fel. Och Wolfgang Hansson, han har en historia av att göra så här. Jag, menar, jag har hängt med en i i mer än 20 års tid. Han var likadan när George W. Bush var president. Han skrev sina små, småaktiga kröniker liksom där i Aftonbladet. Och han hade helt fel om George W. Bush. Jag betyder inte för fem öre att han har lika fel mot Donald Trump. Och man kan ju göra så här i Sverige. Eller man kunde i alla fall. Därför att förr i världen så fanns det ingen som sa emot. Det fanns inga svenskar som, jag menar internet var inte lika utvecklat för 25 år sedan, som, som liksom kunde hänga med i det här vardagsamerikanska så som jag gör och så som du gör Tim. Eh, men nu kan man det och så kan man säga att hmm, det som står här är ju fel. Det här stämmer ju inte med liksom den amerikanska verklighet som jag själv kan betrakta. Så mm. att nu går det att säga emot och jag tror att sådana som han, deras publik, den kan inte vara stor. Alltså, det är inte många som kan läsa det där och tycka, oj, vilken expert på amerikansk politik när man läser Wolfgang Hansson. Jag har väldigt svårt att tro det. Mm. Utan han är förmodligen, vilket jag missat att han var, en person som åker till USA ibland, läser någonting som står i Washington Post, men kanske själv inte analysera. Och eh, det skulle jag säga bristen hos honom och många av hans kollegor. Ja, verkligen. Sen är ju inte jag av den, eh, vad ska vi säga, jag är som du vet när vi har pratat, jag har aldrig sagt till hundra procent att det var valfusk som gjorde att Biden vann. Samtidigt har jag inte hållit med dig och sagt att det absolut inte är det, för att jag kan inte bevisa either way så att säga. Men faktiskt, fler och fler demokrater så kallat som Bill Maher och vänner till Dave Rubin som har Rubin Report, han har flyttat till Florida nyligen från Kalifornien. De nämner när de har sett den här eh, filmen, My Son Hunter, att hade inte FBI dolt den här sanningen om att det inte var Russia Conspiracy Theories, utan att det verkligen var en laptop med den här informationen och att pappa Joe, och the big guy, kände till de här skumraska affärerna så är det många som säger idag i Pols, liksom att då hade inte jag röstat på Biden. Det är en grej. Ser man 2000 mule så blir man ju förskräckt över hur många lastbilar som kom in och även privatpersoner som dumpade såna här ballots då i boxar på nätterna i flera dagar efter. 99 för Biden, inget för Trump i just de countiesen som eh, Biden behövde för att liksom, ta tillbaks vinsten, det är ju vad den här filmen visar. Så jag säger inte att det är så, men jag säger att jag tror inte att det gick 100% procent rätt till. För det är ju tusentals vittnen som säger att de inte fick komma in och dubbelkolla i vallokaler och annat. Jag tycker det finns mycket mysko där. Men den stora grejen för mig det är ju att Trump fick 75 miljoner röster 62 2016. Va? 12-13 miljoner fler röster. och Historiskt, vad är det? Du kan det bättre med mig, men vinner man Florida och Ohio och så där någonting, då brukar den sitta när president sitta kvar. Då ska alltså Biden ha fått mest röster av alla i hela USA, 81 miljoner, utan att knappt kampanja. Jag säger bara för mig känns det lite luddigt, men eh, jag säger ingenting emot om någon tror annat, men jag går så långt som att jag, jag tycker det känns luddigt. Mm -hmm. ja, eh, jag håller inte riktigt med där. Jag vill säga två saker. Här. Alltså dels så 2000 mules, den är ganska tydligt bunkad skulle jag säga. Det finns många saker man kan läsa om den. Jag har gjort en podd om den filmen också. Men däremot så är jag helt övertygad om att, eh, alltså att eh, vänstermedia i USA, alltså liberal media, MSN-media, de stod ju på Bidens sida. Det är ingen snack om det. Och, de och Twitter de också. Uh, Hunter Biden och sådär. Mm. Och eh, jag menar, det bidrog ju till Trumps förlust utan tvekan att media var vinklat. Men min teori eller min analys av det, eller det är snarare så att just för att media var så här liksom vinklade som de faktiskt var. De var inte objektiva alls. Eh, det fick många att tro liksom på nästa steg också, att det här måste vara någon form av konspiration. Och det där drar är, är gränsen lite grann. Och eh, till dina tittar och sådär som som kanske är mer inne på ditt spår än mitt. Jag har ju skrivit en artikel som jag skrev den 10 januari 2021, alltså bara några dagar efter stormningen av Kapitolium. Jag hängde med noggrant i hela valprocessen efter den 3 november 2020 och jag skrev en artikel på min bloggsajt roni.se som heter Sagan om kraken. Donald Trumps valfuskteorier. debunkade. 60 sidor lång artikel som jag har skrivit personligen. Där jag har gått igenom allt som fanns då liksom och konstaterat att okej, okay, här hävdas valfusk, det stämmer inte och så vidare. Så att de som vill ha mitt perspektiv på det hela rekommenderar jag att läsa den här artikeln faktiskt. Du kan väl skicka den till mig? Ja, det kan jag göra. Mm. Det, det är intressant för att jag är ju precis som du vet. Jag säger inte åt någon av mina tittare eller dina tittare, eller någon annan lyssnare. Jag säger inte så här, du har rätt och jag har fel eller tvärtom, utan jag gillar att se teorier och sen försöker jag hålla mig till fakta, funna verkligheten som jag kallar lite grann min kanal. Men... Men eh, när jag inte vet, då säger jag att jag inte vet. Jag säger bara att det känns lite luddigt. Eh, men... men det viktiga, bara för att skjuta in en sak, men det viktiga är att kunna lyssna på varandra. För att det som händer nu i USA och även i Sverige i viss mån, det är att man liksom delar upp sig i de här två skyttegravarna. På en sida har vi MSN, om vi säger så, både USA och Sverige, som så fort man liksom uttrycker det minsta åt det håll som du nu liksom lutar mot lite grann, då blir man avfärdad som en extremist, en galning och sen så blir man utestängd ungefär. Och det är helt fel väg att gå framåt, för att gör man så, så, jag menar, då funkar inte demokratin. Och jag menar, Wolfgang Hansson som du liksom hänvisade till tidigare, han verkar ju vara en sån, så han skär av så fort han hör någonting som liksom inte är det han tycker. Då klipper han av och liksom så. Jag menar, så kan det inte funka. Det är inte bra. Wolfgang Hansson och Mats Larsson, och jag ska inte säga att han heter Mats Larsson, jag tror det är han jag tänker på, med glasögon, mörkhårig på Expressen. De har ju bestämt sig, eller fått ett uppdrag uppifrån, att hata Trump. För de har inte skrivit en enda bra grej om Trump. Alltså, när det inte fanns något dåligt att skriva om Trump så skrev de att Melanias klänning var för kort att klackarna var för höga. Så att det var alltid något negativt. sådär. Och jag håller med dig där, för att det är ju samma sak i Sverige. Tänk om... Vår mainstream media skulle gå ut och säga att när, när ni går runt på Ica, Maxi och Coop Forum, när ni ser folk handla cornflakes och korv med bröd och sånt, är det är sådana rednecks? det är inga riktiga människor de som röstar på SD, det är så skumma typer. Eh, alltså, du kan inte bedöma eh, vad är det, en en och halv miljon svenskar som noller och idioter och, och treskallar för att man röstar på SD. för att man... Man upplever sin egen ekonomi, när man tankar, när man handlar mat, man ser våld, man ser brottsligheten, hela den biten. Och det är ju det som gör att folk swingar och byter parti, som jag ser det i alla fall. Ja, och sen en skillnad till också, det är att de här människorna är oftast inte är smarta och de är oftast inte ämnesintresserade. Alltså, de, om du säger så här, att det var valfusk, då säger du nej, det var det inte för det är avfärdat. Liksom. Men de själva har inte avfärdat det, de själva har inte satt sig in i det hela. Jag, menar, jag har gjort det, jag har läst det där och jag skrev en 60 sidor lång artikel. Liksom. Så jag tycker att för att kunna avfärda måste du sätta in någorlunda i alla fall. Och det gör de inte, utan de går på liksom klassiska debankningssidor som gjorde av andra. Och vi minns hur slarviga, slarviga de här debankningarna var. Jag menar 2020 och sådär. De var mm. superslarviga. Deras liksom CNNs factchecking när man skulle liksom factchecka checka när Trump ljög. Och så fattade man inte att ibland så sa han alltså. Det var ju värdelös factchecking. Det var inte bra helt ja, enkelt. Det var exactly. oprofessionellt. No. Och svensk media går på den linjen hela tiden. Och sen så avfärdar de, alltså eftersom de är arroganta och inte själv vill ta till sig information, de är lata, de orkar inte undersöka själva, då blir de istället arroganta. Det blir konsekvensen av deras lathet. Så då tänker de att okej, okay, du tror så, jag avfärdar dig, jag behöver inte titta på själv, jag behöver inte granska, bör jag behöver veta att du är en idiot. Jag menar, det är ju den mentaliteten som är så störande. Och jag tror att den har nått vägs det, det kommer inte gå så mycket längre, utan ja, tror jag. Ja, jag har till och med sagt det och skrivit som svar och kommentarer till vissa av mina tittare. Jag har inte så många prenumeranter, 3630 nu tror jag, men ibland har man 5 6 7000 views, ibland är man med på lives med andra. Det blir eh, många tittare om man ser på en månad och på sin helhet. Men jag säger det till folk, liksom, skriv inte en kommentar som att fattar du inte WEF och så då World Economic Forum och så förstår du inte Tim, det är Soros som har gjort allting. Alltså när någon kommenterar med bara ett ord eller ett namn utan någon som helst fakta. Jag säger så här, jag har sett 2000 mules. Jag förstår att Dinesh Tesus hade en avsikt när han gjorde den filmen. Jag kan inte debunka den. Jag bara tycker att det såg fishy ut. Det är vad jag säger. Jag säger det hela tiden. att Jag tror vad jag tror och hoppas jag och hoppas, men jag kan inte veta allting 100%. Det som jag tror nästan är bevisat, det är det du sa där. Förutom New York Times, CNN, MSNBC, så var det även Facebook med spetsen och Twitter, de var ju starkt bidragande till att folk var emot Trump valet 2020. Ja, så var det. Och jag minns när jag skrev den artikeln, jag minns hur irriterad jag blev på just Twitter, därför att Trump hade ju, han blev avstängd bara dagen efter liksom stormningen eller någonting från mm. Twitter. Och då gick det inte att efterforska heller så enkelt det gick, men det var väldigt besvärligt. Alltså, då ville man ju veta, vad hade Trump egentligen skrivit på Twitter? Och det gick inte att få veta det heller. Så jag menar, det var inte bara ett lock på Trump, utan det var också ett lock på sanningen, att Twitter stängde av oh. honom. Oh, så oh, att, exactly. jag, menar, jag som forskare insåg att det här är ju väldigt problematiskt, därför att nu kan vem som helst säga vad som helst och ingen kan, ingen kan liksom individuellt och liksom granska vad Trump mm. egentligen har skrivit eller sagt. Ja, exakt. Kan du berätta lite hur du kände och vad du tror nu inför mellanårsvalet? Lite spekulativa siffror med representanthuset och senaten. Jag har lite siffror. Jag tänkte jag har fått fram en färsk poll om just senaten. Vi kan ta lite kort sen bara. Men hur kändes det när du såg rallyt? Känns det positivt? Både publiken, var det mycket folk och var han i toppform Trump eller var han snuvig och trött som Biden eller? <laughs> nej, nej, han var i toppform och jag menar, det var ju tusen. Alltså, nu vet jag inte hur många de filmar, ju inte så man ser alla där, men alltså, det var ju tusentals människor där och eh, jämför det med Biden, men han drar inga rallyn och de har ju kallat in Barack Obama nu som har kampanjat i delstaten Georgia för Rafael Warnock och för Stacey Abrams, de här demokratiska guvernörs och senatskandidaterna. Och eh, jag tror Obama åkte till Pennsylvania också. Jag menar Obama, inte ens Obama, jag menar du kanske minns 2008 hur det var. Oh, när so. Obama kunde dra 60-80 000 människor liksom. Nu kanske han drar tusen människor. Så jag menar, den som lockar publik idag är Trump. Det är ingen snack om saken. Obama är en föredetting. Han är liksom, han kanske är en ungdom i Bidens värld, men, men liksom för de flesta är han inte det. Han är kring 60 och han, han är ju bra på att prata och så, men jag menar, han lockar en liten nischad publik, Obama. Och eh, den som lockar skaror av vanligt folk, det är Trump. Och Trump gör det därför att han pratar om vardagsfrågor på ett sätt som vanligt folk tror och vanligt folk förstår. Och det är det här som liksom Demokraterna och media inte greppar, att Trump är de vanliga människornas man egentligen. Så att det, det var bra stämning och man fick, en, liksom, man fick en feeling för att det här kommer att gå Republikanernas väg, utan tvekan. Mm. Vart såg du det? Vilken kanal? Minns du det? Jag såg det på YouTube, men jag antar att det var right side broadcasting. Det ja, de just det. För, det. för YouTube, ja. right, precis. Och right side, brukar säga till alla, ladda ner appen, RSBN, right side broadcasting network och rumble. Där kan man se rallyna i sin helhet. YouTube tar ju bort dem eh, några timmar efter, ibland en, ett dygn efter. Men det som jag gillar med hans rallyn också, jag har sagt det till morsan, jag tror att eh, morsan och Tommy har sett några rallys. De gillar inte Trump innan, de gillar honom lite mer nu, kanske till och med mycket, vad vet jag. Men, Folk som jag har sänt länkar till, som har sett Trump-rallyn och lyssnat på folk som blir intervjuade av Right timmar innan rallyt. Det handlar inte bara om valet, utan folk behöver någon som är positiv. Det är lite stand-up comedy, det är lite skämt, det är lite hån mot Demokraterna. Det blir en rolig, ett roligt event av det. Folk kör ju i, upp till flera dygn och, och vissa hela dygnet innan. Och regnar eller är kallt? Ah, det är 20, 30, 40 tusen ändå. Många rallies är det tusentals utanför som kollar på storbildsskärmar. Och, och, och det draget, det kommer ju att ge resultat nu helt klart i det här mellanårsvalet. Eh, jag tänkte bara snabbt, eller du kan väl börja med representanthuset, du har säkert det färskt i minnet. Vad tror du där procentuellt sett hur det kommer att gå? Mm, ja, det är det jag har, inte, det, det har hängt med sämst i, därför att där vet vi att <hör> Där vet vi att Republikanerna kommer att vinna, som är all sannolikhet. Så att jag har inte tänkt mig så bra i några enskilda race där, några stycken. Men ja, Republikanerna vinner utan tvekan. Frågan är bara hur stor marginal egentligen. Och för dem som inte vet, vad är det viktiga? Vad gör en majoritet i representanthuset? Vad är det de gör? Vad är deras uppgift när det gäller eh, som en tredjedel av regeringen? Och vad är senatens roll? Kan du bara kort beskriva deras, de olika rollerna, för senaten och representanthuset är ju två olika hus så kallat. Mm. Ja, nej, men det är två olika kamrar. Precis exakt. De har ju en två kammar riksdag som vi skulle säga två kammar parlament. Och eh, nu ställer du en svår fråga. Jag borde ju veta det liksom på rinnande vatten då. men oftast kongressen, speciellt representanthuset och i ett fall när när de är ändå i opposition, då har de en makt att utreda. De har makt att godkänna och anslå budgetar och liknande medan senaten tar andra beslut som rör liksom, att tillsätta domare och godkänna domare och konfirmera saker och sådär. Och eh, i som. I det här fall så behövs det hela kongressen också. När lagförslag bollas, då behövs ju i slutändan båda med kamrarnas mm. godkännande. Så att båda kamrarna är viktiga, men de har lite olika roller. När det gäller detaljerna där så får ni googla för att jag har inte allt i huvudet. <laughs> så till exempel då Nancy Pelosi som är talman då, speaker of the house. Mm. Om de vinner nu, är det han MacArthur då som de tillsätter? Ja. Ja, då blir Kevin McCarthy en ny speaker och det tror jag vore väldigt bra. Inte för att han är den bästa republikanen, därför att, men därför att Nancy Pelosi är en katastrof. Och han blir också i sådana fall tredje personen efter, mm. ja, efter vicepresidenten om någonting skulle hända som, som kan tillträda som president. Andra vicepresident kan man säga då. Jo, nu vet jag hur vi ska sätta dig på, på pulsen här som någon tittare, några tittare frågade, som jag så att säga också höll med dig om. Jag gillar inte Nancy Pelosi, jag tycker hon är crazy och galen. Men du sa någonting om att hon var att hon hade ett högt intellekt och var en väldigt smart politiker. Kan du definiera det lite? För jag håller med om det. Jag gillar inte henne och vad hon har gjort, men hon kan ju inte vara helt korkad och ointelligent, för hon har inte hon varit eh, tvåa. Folk har fel när de säger trea. Hon har andra stolen till, till presidentskapet om det händer någonting, ja. för Camilla Harris är ett och hon är två. Så eh, trots att vi inte gillar Nancy Pelosi, varför anser du att hon har ett högt intellekt? Nej, men när man har följt henne ett tag, men hon är bra på, hon är ju rätt gammal. Jag vet inte vad hon är, 80 plus någonting, 82, va? Ja, no. ja. precis. Och hon kan, hon är liksom, hon är betydligt mer skärpt än Biden, kan jag säga. Och <laughs> hon hänger med i liksom alla debatter. Hon leder liksom arbetet hon gör och hon har ju en ganska bra analysförmåga, alltså en fingertoppkänsla när det gäller politik. Jag menar när hon vann och blev speaker, det var väl ja, efter 2018 då, antar jag. Då, då, eller fortsatt om hon fortsatte det vara, det. men i alla fall det som hände då, det var ju att hon, de försökte manövrera ut henne. Hon lyckades ändå behålla maktpositionen. Hon var väldigt liksom, tydlig med att gå emot The Squad, de här vänsterradikala, därför att hon hade en annan syn på Israel och liksom sådär. Så att jag menar, Nancy Pelosi är en skicklig politiker. Hon är skärpt och hon har inte fel i alla frågor, utan det finns frågor där hon har rätt och sådär. Så att eh, jag vet inte om jag... Men det är det, jag håller med. Det var precis det vi menar, va? Och jag menar, Eh, eh, det, sen, sen tycker man att mycket av det hon har sagt och mycket hon har gjort, ja, det, det är politiskt eh, eh, avancerade eh, detaljer som hon går in på. Och Det är ju för att hon är på demokraternas sida, givetvis. Och, och Vi som vill ha Trump eller republikanerna gillar inte det. Va? Men eh, jag tänkte mer på, är det inte så också att i representanthuset, där läggs det väl lagförslag. Är det, är det inte där också som man bestämmer om man ska impeacha någon, som Trump då, man ska jo ja. starta en riksrättsprocess. Då mm. ja, ja. gör man det mm. i representanthuset och sen om det går igenom som det gjorde, då är det senaten som avgör om det blir dumt eller inte. Mm. Ja, ja. Mm. Okej, okay. då ska vi gå in bara lite kort på den här pollen om senaten. Så tar jag på mig min snygga cykel, här, min tandem. Eh, då står det så här, Senate election forecast 538. It's a dead heat for the senate, men ändå står det så här att Republicans will win eh, 55 då in 100 och Democrats 45, alltså 45. Så enligt den här majority-pollen som är från eh, Ja, den här är från 3 november, 8.43 pm igår alltså. Så ser det ut som att eh, Republikanerna kommer att vinna med 55-45. Det är ju mer än vad man trodde innan. Förut trodde man på en, sen snackade man om två. Nu ser det ut som att det blir 55-45. Det är ju stor majoritet. Ja, verkligen. Om det skulle bli så. Det är inte säkert. Alltså, alla de här delstaterna, oavsett om vi pratar Georgia eller Pennsylvania eller vad vi pratar om. alltså Inget är säkert. Men, men absolut, möjligheten att, att de ska Möjligheten? Ja, ja, den finns. Det är ju även möjlighet det. i Nevada säger de. Ja, jag är verkligen niva till och med New Hampshire nu och så där. Så jag menar, det finns. Det finns absolut goda möjligheter för republikanerna och backar man en månad så var det inte så, utan då var det som att ska senaten behållas av Demokraterna? Ja, det är möjligtvis så. Kanske Republikanerna kan vinna med en, men liksom ingen vet och det kan bli ungefär likadant. 50-50 även i fortsättningen. Men nu är alla ens om att eller det, det är bara att titta på opinionsmätningarna så allt har gått Republikanernas väg så att nu finns den här chansen med liksom fem, kanske till och med sex platser och det vore otroligt i så fall. Och sen är det några independents, oberoende, som brukar rösta med Demokraterna som det sägs eventuellt kommer att rösta på Republikanerna eller inte rösta alls. Eh, det är flera sidor här, men hela poängen går i alla fall ut på att eh, hur senatens forecast, då, vad, är, vad är forecast på svenska, alltså utsikterna för hur det ska jag jag gå, ja, har ju ändrats kraftigt de sista två månaderna från Demokraterna till lika till nu stor seger i båda husen. Och det är ju det, det, är det vi hoppas på och det är, det är ju det Trump är ute och kämpar för. för att jag tycker att tittar man på matpriser, energipriser, oljepriser, alltså olja och diesel. Nu sägs det att det inte finns så mycket olja, eh, diesel förlåt, kvar och, och folk måste förstå det, liksom att de lastbilarna inte rullar från andra länder och inom USA, då kommer det ingenting till hyllorna i butikerna. Och Fem miljoner, säger de, nästan olagliga immigranter, massa fentanyl och droger och allting, till någonting som Trump kämpar med, att inte bara bygga muren utan att ha full koll med hjälp av mexikanska polisen, med hjälp av Ice Patrols och sheriffer och poliser och alltihopa. Det är precis som att demokraterna helt har struntat i det. De pratar hela tiden om Trump och hur dålig han var. Och, och De tar inte upp de här allvarliga ämnena. Är, är det för att de inte har några lösningar? Eller vad, vad tror de själv? Sitter de inte inom Demokratiska partiet och pratar nu om att de vet om att de kommer att förlora? Vad ska de, göra? Vad ska de skylla på sen då? Ja, nej, men alltså, alltså Demokraterna har ju för, förlorat slaget om sakfrågor. Om vi tar den illegala invandringen nu som ställer till så enorma problem. Jag menar våld, laglöshet och fetanylkrisen, inte minst. stråkartellerna som kommer in och sådär där. Jag menar, det här är en konsekvens av Demokraternas politik, så de kan ju inte gärna liksom säga att oj, det här berodde på oss, utan då vill de hellre prata om något annat. Donald Trump och liknande. Sen är det ju inte bara, det är viktigt att påpeka det. Det här är inte bara Donald Trump som har försökt liksom styra upp, utan det här är republikanska idéer, lag och ordning säker gräns mot Mexiko och republikanerna drev det långt innan Trump mm. blev president, även om det var han som liksom fick till stånd att bygga muren och så då. Men det här är republikanska idéer så att det bygger inte bara på Trump. Nej, nej, nej. Däremot demokraterna, då försöker på något sätt klistra fast de här extremiststämplarna. Det är allt de har kvar. De har förlorat slaget om sakfrågorna. man titta på delstater som Washington och Oregon, även där går ju republikanerna framåt på grund av att demokraterna har liksom de öppnade helt upp för det the, the polis och liknande och eh, det har inte funkat. Väljarna inser det och Demokraterna. De försöker svänga nu under galgen liksom. men, mm. men det är för sent och det blir för genomskinligt så att, eh, ja, så att de har inga sakfrågor de kan vinna på, utan deras enda taktik nu är att liksom försöka med extremiststämplar. De trodde att de hade en sakfråga med aborterna, ro, och men den frågan har på något sätt fallit långt ner nu i prioritet. Väljarna bryr sig inte om det utan de bryr sig om ekonomin, de bryr sig om brottsligheten, de bryr sig om bensinpriser och sådär. Så att jag menar, de har ingen sakfråga nu, Demokraterna. Så att de kan inte göra annat än att skrika och knälla och liksom kasta extremistämplar. Det är det enda de kan, desperat. Ja, och dessutom liksom att de inte ger sig nu med mandaten och pushar de här vaccinen på barn och att inte militära ska få jobba utan att vara vaccinerade och allt det där. Det kommer tas bort ganska snart, har jag hört, när republikanerna får kontroll på det. För det, det finns ingen anledning att klydda med det när det är vetenskapligt bevisat. Det har varit det alltid egentligen. Det här är ju första gången som man inte låter naturlig immunitet gälla när man har haft det. Jag menar, jag har haft det två gånger. Jag gick och kollade för folks skull, mina antikroppar och sådär och, och tog mitt ansvar där tyckte jag. Men jag, jag får fortfarande inte åka till USA. Det, men... Men, de, men de får åka hit till hela EU. Mm. Utan alltså, jag är ju för vaccin, jag tror vaccin funkar. Sådär. Så att, men, men, men däremot, jag menar, den diskussionen finns i USA. Ska, militär, ska man ha rätt att inte ta vaccin eller inte? Och jag menar Den rätten måste man ha om man vill, därför att det handlar om ja, den Man kan vara för vaccin. Men man ska inte behöva ta ett vaccin om man inte vill det. Och har man haft en sjukdom så behöver man inte ta det. Och då ska inte man stoppas från att resa. Det är det jag tycker det är vansinnigt. Det har de ju släppt i hela världen. Det är bara USA och Kanada kvar. Mm. Ja, så är det säkert. Jag menar, där är ju... Republikanerna på en sida och det har de varit länge. Och Demokraterna, så jag tror de börjar svänga där också. Så demokraterna blir ju mjukare i de här frågorna också, mm. enligt det jag uppfattat i alla fall. Jag kan inte alla detaljer där, men mm. de, de, alltså, Demokraterna nu, de kampanjar ju inte på covid. Det gör de ju inte. Liksom. Nej, nej, det går ju inte. Jag har aldrig nej. varit emot vaccin tidigare, men det här gick för långt. Och sen alla lögner från Fauci om att man inte skulle bli smittad. Och sen blev man smittad och sen har de sagt att man blir mindre sjuk, men det blev man inte heller. Och, men det ska vi inte ta här, för då blir man avstängd på den här kanalen. Jag tänkte fråga dig om Clinton-familjen istället. Vad säger du om... första har Hillary Clinton varit ute och härjat och snackat skit om Trump i två veckor nu. Nu kommer Bill Clinton ut också och säger att alla som röstar på republikanerna är då lurade av Trump och, och vi är då typ galna nassar och allting. Fast i andra är lite snyggare ord, för han är ju smart, Bill. Va? Men, va, va, är det sista desperata försöket Demsen har nu, det är att locka ut eh, herr och fru Clinton? eller? Här och fru Clinton, Barack Obama, Jill Biden, inte vet jag liksom. Men, men det verkar som så. Och jag menar, det här, är ju liksom, det här följer samma mönster som jag berättade om. Alltså enda sättet nu är att försöka skrämma väljare och försöka få väljare att förstå att om ni röstar på republikanerna då kommer den hemske Trump tillbaka. Och eh, amerikaner som du vet är praktiskt lagda, alltså de kommer att rösta på den politiker som de tycker agerar bäst för dem. De lyssnar inte på skrämselpropaganda. Jag tror, jag vet inte vad du tycker om det, men jag tror Sverige är mycket mer i alla fall har vi varit det, mycket mer benägna att lyssna på liksom uppifrån-direktiv och skrämselpropaganda. Men amerikaner är inte det. Och eh, jag tror inte att det här kommer att funka. Nej, och sen tittar man då på Florida som stat till exempel, där Ron DeSantis tycker jag har gjort ett kanonjobb. Han är ute och pushar det här, friaste staten i hela USA. Och... Han öppnade upp snabbare för skolorna än någon annan. Han tog bort eh, mandat att man ska tvingas att ta vaccin för att få jobba och gå i skolan och så vidare. Han menar på att det ska vara en freedom state helt enkelt. Alltså, varför kampanjar Biden i Miami nu? Det är helt meningslöst. Florida är en röd stat och jag tror att han slösar bort sin tid och sina glassar där i. Alltså, Florida borde han ge upp för länge sedan, Biden, tycker jag. Mm. Ja, jag har inget svar där, Utan, men däremot, det är inget snack om det. Så Florida har ju gått från att ha varit den här Purple State, valet 2000 och allt det till att bli en röd stat nu. Exakt, Så att jag menar, Demokraterna kommer inte vinna där i framtiden, känns det som. Nej, de har ju valt en väg som de känner är rätt för dem. Vilka, vilka stater är det som är de här swing states när det gäller presidentval också? Det är Pennsylvania, Michigan. Är oh. Det, oh, vem, vilka är det mer? Ohio? Det har ju varit Ohio. Jag tror att Ohio blir mer och mer republikanskt nu också. Men Nej, Ohio okay. var ju en swing state för, mm. förut. Det var ju. Virginia har blivit mer Virginia, en swing state. Precis, ja, precis. Det var inte det förut, men nu är det Nej, just det. Mm. Och, och, jag, jag tänker mer på, på nu äh, representanthuset och senaten. Äh, jo, nu vet jag vad jag skulle fråga dig. Carrie Lake, vad tycker du om henne? De har ju badmouthat henne jättemycket nu på biden sen att hon är lite som fascist och, och ljuger och allt det där. Jag tycker hon verkar helt perfekt, Karolik. Mm. Vi pratar med henne i vårt förra samtal också. Nej, men hon är, min tanke är så här, alltså hon är en sån här person som jag tror kanske på sikt, ja, alltså för partiets skull så vet jag inte hur bra hon är på sikt, men däremot för Arizonas skull så kommer hon att vara suverän, för hon har klockrena svar. På sakfrågorna, när det gäller hemlöshet, drogmissbruk, när det gäller gränsen mot Mexiko, hon vill säkra upp den, färdigställa Trumps mur och liksom hon vill arbeta med realpolitik. Så på så vis så är hon helt suverän och jag hoppas hon vinner utan tvekan såklart. Jag tänker på Tulsi Gabbard också. Hon, var från, hon är från Hawaii, va? Hon mm. hoppade av Demokratiska partiet, ex-militärkvinnan där och hon är mycket på tacken nu och Hanity och Fox överallt hela tiden. Känns det som en som kommer att försöka bli en presidentkandidat för Demokraterna som man hoppat av. Det kan det väl inte vara? Eller är det troligt att hon till och med går och hoppar över till GOP? Vad tror du om henne? Ja, men Hon har ju varit, hon har endorsat i Kerry Lake och hon har varit och rest runt och endorsat den här eh, Dixon i, i Michigan, republikanska guvernörskandidaten och hon hon försöker ju liksom på något sätt komma in nu i de tydliga republikanska kretsarna, inte längre bara vara ett oberoende namn, utan hon rör sig mot republikanerna. Så att hon har säkert, kanske i alla fall en framtid i republikanerna. Vem, vem vet, men, men jag skulle ja. tro det i alla fall. Vad tror du om det här med Pennsylvania då? Den här Fetterman och, och Doktor jag, jag, jag tycker olika saker är positivt och negativt om Doktor Han var en grym hjärtspecialist då. Och... Han har ett populärt tv-program. Kanske inte rätt personer att bli politiker egentligen, men det var inte Trump heller om man säger så. Men Fetterman, eh, God rest his health, alltså som man säger. Alltså, klart att han ska bli frisk, men han är ju inte det. Och hur kan det ens vara tajt i det racet med en sån kandidat till en senatspost? Ja, man kan fråga sig det alltså. Men... Men däremot efter den här senaste debatten när alla fick se när han sa Good night sa han, liksom inledde han med. man jag menar, alla såg då att någonting är fel här och opinionsundersökningar visar ju att 4-5 procent av väljarna, de såg debatten. Och, de, och debatten påverkade hur de tänkte och det har väl svängt till, till oss då så att säga. Så ja. att det finns väljare som har skräcks av det här och det med rätta. Och den kritik som Fertrum har fått, det är ju inte att jag menar, det är synd om honom att han har varit med om det här mm. eh, och han kanske inte måste hoppa av. Det är upp till honom själv. Men väljarna måste veta. Alltså han måste deklarera sitt hälsotillstånd, visa vad läkarna skrivit mm. så väljarna kan ta ställning till om de tycker att han är frisk nog för att förtjäna deras röst eller inte. Mm. Och där har han ju inte varit transparent. Så det är det som man kritiserar. Inte att han försöker göra comeback från en stroke. Han, ja, utan just att han inte har varit öppen med alla detaljer. För det förtjänar väljarna att få veta. Och om man tycker att det är pri för privat, det är för känsligt. Då kan han välja att inte kandidera. Säger de flesta. Och jag håller med om det. Alltså det är ju lite synd att det blir en Biden 2. Liksom, när, när de visar upp en video när han säger att han är totalt emot fracking. Då, när man utvinner naturgas. Och sen säger han, I'm for and I is frack and I, I stand and I, I fracking. Liksom det, ja. det finns inte ett ord där som är rätt. Och att han ska behöva läsa frågan innan hans hjärna greppar den, det är ju liksom... Ja, I den här debatten, de hade ju en stor skärm där bakom där mm. han fick läsa. Han fick stå och läsa så här liksom innan han svarade. Så jag menar, ja. Men det är som Biden, när han läste det för, för någon månad sedan, när han höll något tal och så, och så läser han vidare. And, and uh, Joe, don't forget to read the next page. Så, så läser han det också. Meddelandet som är <laughs> ja. till honom är en annan färg. Han läste det som en del av talet. liksom Helt mm. otroligt. Men ja. New York i alla fall. Mitt kära New York som är totalt på fallrepet med kriminalitet och, och, och skit och mög. Det som Giuliani rättade till en gång, eh, Bloomberg höll Spaden högt också efter det. George är äh, republikanen inte minst. Ja, just det. Och nu då är det ju, har det ju varit blotta länge. Men nu är det någon som heter någonting med Liva som eventuellt till och med kan vinna i New York. Va? Kan du något om den delen? Kongressman eh, Lee Seldin, alltså han är en eh, ganska färgstark kongressman och han eh, kandiderar för fullt nu på brottsligheten, inte minst inflationen, men än mer brottsligheten därför att eh, många i New York känner att nu är det för farligt. Jag menar, det fanns ju två årtionden när det var lugnt och helt fredligt i New York oh. och eh, det har luckrats upp nu de senaste åren eh, på grund av eh, ja Ja, borgmästare Bilde ju tidigare borgmästaren och såklart säkert också Andrew Cuomo och sådär. Och nu under Kate Hookel också, eh, där man, ja, man, man driver bara någon slags idépolitik, demokraternas fantasier om hur de önskar att New York skulle vara en öppen stad där man inte behöver bry sig om brottslingar och sådär. där. Eh, och det har gjort att brottslingarna har tagit över. Det är lite Gotham sitt gott över New York nu om man tittar på videos och sådär. Så att jag menar, det behövs någon som styr upp och Lisa Elden vill vara New Yorks Batman. Det är lite så som, som styr upp uh -huh. och jag menar det verkar lyckas för att många <här> Många flockas till honom och han verkar även kunna vinna demokrater som helt enkelt är trött på brottsligheten. Alltså de känner vi vågar inte åka tunnelbanan och eh, det finns ju rätt otäcka videos på saker som händer tunnelbanan och så. Ja, så att eh, ja, så att jag menar det går bra för honom och eh, det vore ju en skräll av enorma proportioner om han skulle vinna. Nu tror jag att Kater Hooker liksom lite lutar väl med mot henne fortfarande, men bara att Liselldin har lyckats komma till den här positionen, att det är en diskussion om vem som ska vinna, det säger rätt mycket. Tycker jag. Mm. Alltså på sent 80-tal, när jag började åka till New York regelbundet, eh, då var det värsta man såg när man vandrade på nätterna ute i village och nere vid Canal Street och där Chinatown och runt omkring. Det var ju, och Union Square och så vidare, det, det var ju uteliggare då, mest svarta som hade byggt sina små hus där med kartonger. Men Idag är det ju tältbyggnationer, precis som i Kalifornien. Man ser sprutor och knark och de eh, gör vad man ska göra på toan, på gatorna, överallt. Det ser för jäkligt ut. Och folk liksom, jag fattar inte vem som är i New York. för att De slår ner äldre och sparkar ner folk och skrattar åt det som en hobby liksom överallt. Och man har sett så här skräckvideos på TikTok och annat. Mm. Så nej, jag, jag, jag Men hur skulle att... du säga att New York skilde sig? Alltså från när du var där på 80-talet, när det var som, som det var då, liksom, och hur det sen blev i slutet av 90-talet och 2000-talet. För jag minns att då var det var ju helt Det var en jättestädad stad. Liksom. Ja, liksom precis. Alltså Jag var inte rädd på den tiden. För att Jag gick omkring med mina vänner som bodde där. Och Vi, vi visste ju vilka områden... Man, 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 man åkte ju inte till hålen på nätterna på den tiden. Mm. Men sen då... Efter Giuliani hade varit borgmästare några år och annat som hände så ska jag säga att han ställde ju ut sådana här svarta soptunnor i metall, stål eller någonting. Vi var enda korsning i hela Manhattan och så fick alla uteliggare och fattiga gå till olika adresser, sätta på sig en vit overall och sopa och då fick de 50 dollar. De fick raka sig och tvätta kläderna och sånt. De, de tvättades kläder åt dem ens de ställde gatorna. Det var rent, det var snyggt, han fick bort brottsligheten, han jagade maffian, de stack till New Jersey, därav serien Sopranus bland annat. Eh, och det var ingen oro på nätterna, man var inte rädd för någonting, man kunde vara i Bronx, Harlem, överallt. Klart att det hände grejer, men alltså, det kändes rent och tryggt och fräscht och det har totalt raserats på fyra, fem år nu. Mm. Det är riktigt illa nu alltså. Ja, när vi hoppas det styrs upp. Men, men alltså, det var intressant när du pratade om maffian lite grann. Att, jag menar, minns du att vi gjorde en podd om den här västernserien, The Wild West, tror jag den hette. Minns du det? För länge sedan? Jag, vi pratade om den. Det var, var det du som inte hittade... Deadwood? Nej, det var inte den. Det ja, hette det... okay. The American West eller någonting. Ah, okay, okay. Mm. Ja, vi pratade om det, det var något år sedan ah. i alla fall. Men då läste jag ganska mycket för den handlar ju om liksom tiden under, alltså efter inbördeskriget, att ja, USA innan inbördeskriget, det var väldigt fredligt. Alltså det fanns inga bankrån i princip, utan allt det kom efter inbördeskriget, för då kom de här, alltså då växte det fram de här männen som hade varit med om traumatiska upplevelser som liksom mm. blev vägar, bonster, och sådär Och det var då USA började bli våldsamt på ett, på ett annat sätt. Och mm. man kan tänka sig också liksom att de här, när du pratar om maffian, vi vet att de här många av dem kom från Italien och så för länge sedan att de fick med Mm -hmm. affärskulturen därifrån. Och nu har vi en ny gängkultur som kommer från Mexiko. Så jag menar, många av de här invandrarkulturerna, om man säger så, har bidragit mm. till laglösheten i USA. För ja. Förut var det här klassiska anglosaxiska, du levde i familjer och det var inte så att det inte fanns enskilda liksom, brottslingar, så var det ju. Men det var inte de här kulturerna, maffiakulturerna, utan det var det liksom, man hade samhällen byggda på familjer, små gemenskaper och liknande. Så mm. att brottsligheten var annorlunda på den tiden. Och jag tror att invandringen, om vi bara ska göra en liten avstickare, massinvandringen har bidragit till den här gängkartellkulturen som finns ingrodd i USA nu, men den fanns inte i begynnelsen. Det ser vi ju i Sverige också. Mm. Så att det är ju klart att det är ju ett stort importerat våld i Sverige. Och de här gängen, MS-13, som Trump pratar om ofta, de är från El Salvador och Guatemala och sånt. Och den tv som jag pratar om, Deadwood, det handlar ju om en faktisk stad som finns i, tror eh, jag North eller South Dakota, nära Minnesota i alla fall, South Dakota kanske det var. Och det är intressant, va, för dit kom det då engelsmän och andra som byggde upp sina härskarområden. De ägde horhusen, salongerna, allting med sprit och det. De ägde sheriffen och vanligt folk eh, strök med där. Det var rån, våldtäkter, de sköt ihjäl varandra till höger och vänster för att de hade den mentaliteten som du säger. De kom inridande där på tio hästar, ett gäng från någon annanstans och bara tog vad de ville ha och stack vidare. Liksom. Och lite grann, är det så i New York nu, det var det jag ville komma till, du kan alltså gå in med borgmästarens och polischefernas goda minne och säga till en butiksinnehavare, jag ska ta en klocka här för 900 dollar. Jag ska ha lite Gucci-väskor vad kostar den? Ja, men du måste betala, det måste jag inte alls det. Så bara går de, ringer de polisen, polisen kommer inte. Under 1000 dollar får du inget straff. Plus att de har tagit bort straffet i en massa demokratiska stater för second degree murder. Om du inte avsiktligt sköter ihjäl någon, om det är bara sådär så, där, så äh, du, det får bli en dom någon annan gång kanske. Så släpps de ut utan borgen. Alltså alla de här grejerna är ju sinnessjuka. Ju. Ja, det är helt vansinnigt. Ja, och det är därför Republikanerna kommer att vinna, för att ja. Demokraterna har gjort så här. Det är det de inte vill ha, ja, exakt. Var det något annat speciellt, någon gäst eller så där som du kommer ihåg, som, någonting som stack ut från reality igår med Trump? Eh, nej, alltså han, han endorsade ju Chuck Grassley då och de här lokala liksom, personerna. Iowa, men nej, inte, inte så mycket annat. Men, men alltså, han ger ju energi. Han, Trump lockar ut väljarna, kärnväljarna, och går ut för att de ser att Trump, han, han vill att vi går ut och röstar. Så menar, han, han väcker liv i kärnväljarna Trump. Och han kommer ju fortsätta nu som sagt och åka runt i andra delstater också och fortsätta med det. Så att, jag menar, han bidrar till republikanernas seger, det tror jag utan tvekan. Och eh, skrämselpropagandan, den funkar inte från demokraternas sida. Men jag har en fråga som jag ska se om du kommer ihåg. Eh, jag ska se det nu efter vi har gjort det här programmet. Men han, för det första gillar jag den här amerikanska eh, klassiska låten som han går in till. Eh, att, ja, I, I love America. det kommer inte ihåg vad den låten heter, det vet du kanske. Eh, men den låten som han kommer in till, den är en fantastisk så här, riktig USA-låt så där. Och sen går han ju ut till den här Hold on I'm coming och så kör han sina sådana här lite dance moves och sånt. Men någonstans i varje rally sista tiden så har han ju sagt det här att uh, I won once, I won twice and, och så säger han så här, and I might have to do it again. Men mm. förra gången sa han, I probably have to do it again om 2024 då, sa han något åt det hållet uh, ja. igår med. Jag minns inte exakt vilka ord han använde, mm. men utan tvekan han sa så ja. Mm. Tror du att han kommer att ha så kallat run for president igen? Ja, det tror jag. Och Speciellt nu, man om det går bra för republikanerna i mellanårsvalen, då, menar, då kan han ju se liksom, att det här går våran väg. Det är ingen som bryr sig om demokraterna längre, så att ja, det tror jag. Och jag tror att han har bestämt sig redan också, men han måste vänta lite grann. Och det är nog smart att vänta tills efter mellanårsvalen, men ja, han kommer att kandidera igen, det tror jag. Tror du han kan vinna? Ja, det tror jag också eh, på grund av att alltså jag tror så här. Alltså Trump är ju ett, det, en delad person. Jag menar, han skrämmer fortfarande en mittenväljare. Det är viktigt att komma ihåg det så att eh, det är inte säkert att han vinner. Han kan förlora igen. Men eh, med tanke på hur Demokraterna har skött sig värdelöst så tror jag det. Om inte Republikanerna gör bort sig, om de skulle vinna båda kamrar och man betraktar dem som alldeles för mycket obstruktionistiska, då kanske det blir svårt. Men, men jag tror han har godare chanser att vinna. Ja. Jag kan hålla med dig om en sak i alla fall när det gäller det där. Jag skulle skoja precis och säga, eller så förlorar han inte. Men jag skulle säga så här. Han ska sluta prata om det där nu. Det har gått för lång tid. Mm. Det är inte lönt att harva det. Satsa på det här nu istället och satsa på nästa val. Ta den där förlusten, eller även om du tycker att du inte förlorar. Ta det som en man och skit i det nu. Det har, det har gått för lång tid. Eh, det och det bara... gör han inte. Det är det som är hans nackdel. Alltså, han ska alltid prata. Han gjorde det igår också om valfusk. Och de här kandidaterna nu som jag pratat om lite grann som är ute och liksom kampanjar. De har gjort så här att i de republikanska primärvalen har de också pratat om valfusk. Sen har de helt tonat ner det när det har blivit allmänna val till guvernörskap eller oh, hans okay. kandidater mm. Så att hans kandidater med kanske Kerry Lake som undantag, men de flesta de pratar inte om valfusk längre utan de gjorde det i primärvalet och sen pratar de, om det, om, pratar de inte om det alls. Jag tittade igår på en debatt i New Hampshire med den republikanska kandidaten där. Don Bulick tror jag han heter. Och han, han, han sa så här att okej, jag pratade förutom valfusket, men nu vill jag inte prata om det längre, utan nu vill jag titta framåt, sa han. Så han var jättekonkret. Alltså, jag vill inte prata om det här längre. Det Nej, och det, för det hänger bara kvar. Va? Jag har ju vissa tittare på min kanal som är jätteför Trump. Och de vet att jag är det också. Men jag säger samtidigt ärligt rakt ut att Ibland tänker jag att det kanske hade varit bättre med DeSantis redan nu, i alla fall, till 2024, just på grund av att om Trump vinner igen, han, det finns ett grundhat mot honom från de som hatar honom. Så det här med Antifa och BLM och en massa annat, risken är att den här skiten fortsätter och att det inte hade blivit det med en vanlig så kallad person. Ron DeSantis har ju också lite sådär högerrykte, men inte alls det här hatet mot honom som, som mot Trump. Men Samtidigt, om Trump vinner en storseger igen, som han ju... Ja, storseger vet jag inte om det var egentligen 2016, men det var ganska klart till slut i alla fall. Eh, förutom att Hillary väl vann det här Popular Vote, men det är inte så man vinner. Eh, så tror jag att fyra år med honom kan rigga vägen. Inte rigga, då menar inte jag olagligt. Alltså, vad ska vi säga då? Eh, bygga en bra eh, väg för DeSantis, så då kan han ju sitta i åtta år efter. Och då har vi republikanerna i tolv år från 2025 och framåt. Och, mm. Alla nackdelar som det finns med republikanerna, för det finns en hel del, men det är betydligt bättre med den här inställningen till livet och priser och familjen och allt det där. Det passar bättre i USA än det här tokdemokratiska med AOC och dem. Så känner jag i alla fall. Ja, jag är med utan tvekan. Republikanerna är partiet för vanliga amerikaner. Republikanerna är också partiet som står upp för det som är USA. Alltså marknadsekonomi, individualism, frihet. Jag menar, det är republikanerna som personifierar det här ur amerikanska. Och det är republikanerna med Trump och det är republikanerna utan Trump. Så jag menar, Republikanerna är det. Det riktigt inte patriotiska partiet. Jag menar, det är inget man behöver säga för svartmål, utan demokraterna, jag menar, de gillar inte patriotism. De vill gärna bryta ner USAs historia. Alltså, de har inte alltid varit så, men idag är de så. Så att jag mm. menar, republikanerna är det uramerikanska partiet. Men skulle Trump ställa upp igen, jag vill bara säga det också, så jag menar, det är viktigt här att i Sverige får oavsett hur man ser på valet 2020, inte då att, att ändå få en ett bra perspektiv på Donald Trumps politik. Och jag skulle rekommendera min bok Donald Trump är synnerligen amerikansk president som jag skrev 2020. Då. För där presenterar jag Trumps politik på ett sätt som inte har gjorts i svensk media. Ja, jag har tipsat jättemånga gånger om att ni ska köpa den boken. Det är en fantastisk bok. Jag har ju själv läst in den på min kanal dessutom. Just det. Men med mina kommentarer till, för den är ju skriven innan valet. Va? Men eh, den är jättebra. Jag har även tipsat om din bok George, om George W. Bush som jag tyckte var bra. Eh, bara för folk som inte vet, vart kan man beställa de här två böckerna? Eh, den om Trump kan beställas på ja, nätbokhandlarna, Libris Bokus. Den om Bush den är, den kan man beställa mig privat, för den finns inte längre på bokhandlarna, för den såldes så dåligt. <laughs> ja, okay. ja, det, jag kan förstå det på ett sätt, men samtidigt, jag har gett den till många svenska republikanska vänner i Texas och Florida. De tycker mm. boken är kanon. Jag köpte ju tre mm. som jag går bort och de läste den och det var något av det bästa de hade läst om Bush. Så att, är, de är bra de också. Det var någonting jag skulle avsluta med här. Eh, jo, en sista fråga till dig här. Om de nu tar både representanthuset och, och senaten så börjar inte det gälla i effekt förrän ungefär 3 januari tar de över. va? Mm. Eh, vad kan de göra? Hur mycket makt har de mot Vita huset? Vad kan de göra? Kan de dra tillbaka grejer som Biden har gjort? Eller kan de bara stoppa det han kan göra framåt de, de här nästkommande två åren till valet 2024? Det kan inte jag, den biten. Mm. Nej, men det, det finns ju mycket maktdelning så att de kan säkert stoppa vissa saker. De kan ändra vissa saker, men Biden har också vetorätten att om de kommer med ett motförslag mot presidenten så kan han lägga, lägga in ett veto och då behövs det 60 röster i senaten för att köra över ett veto och det kommer republikanerna inte få den här supermajoriteten så att det, det kommer bli ett nytt maktspel. Men man kommer alltså det stora är att man kommer att kunna bromsa framtida saker. Biden kommer inte lika lätt att kunna göra alltså. Han kommer inte kunna göra några stora saker i alla fall om man inte går Republikanerna till mötes om de vinner båda kamrar. Så att det är det som är det stora. Men sen är det gäller att backa saker, det är lite svårare. Ja, men Okej, okay. en sista grej i sammanhanget då jag kom på nu här. Varför säger Biden och eh, Pelosi och, och Kamala Harris och Demokraterna generellt att om Republikanerna nu vinner både representanthuset och senaten, då är den amerikanska demokratin död för alltid. Va, va, varför är demokratin död om de vinner? Ja, därför att de är extremister, demokraterna alltså. Som, ja. menar, det, är bara för man menar, det här är ju deras skrämselpropaganda, återigen, de vet att det inte är så. Så att eh, det är ett sätt att skrämmas och eh, det, det fungerar inte. Amerikanerna går inte på det, men, men det är ju skrämselpropaganda, det är mm. inget annat. Och till sist då, um, vilken stat och vilken stad var rallyt igår? Kommer du ihåg det? Uh, Sioux City, Iowa. Sioux City, Iowa. Okej, okay. alla ni som vill se det rallyt. Det ligger bäst på Rumble. Gå in på Rumble och Trump Rally. Iowa skriver ni bara då på Trump Rally så kommer det upp direkt och då ser ni det så full rally där. Jag ska lägga ut en länk här nere också så att ni som inte vill leta upp det själv ni kan ju bara klicka där nere så, så ser ni det. Okej, det var jättekul att du var med idag igen och eh, jag ska följa dig eh, på när du är på Aftonbladet TV. Hoppas du sätter, sätter dit dem ordentligt. Och, jag, kan, jag kan också avsluta med lite mer reklam för mig själv. Jag, menar, jag har en podcast som heter Amerikanska nyhetsanalyser. Jag är Sveriges kanske mest aktiva USA-poddare och nu poddar jag intensivt inför mellanårsvalen. Så att, vill ni få analyser om de här racen så lyssna på Amerikanska nyhetsanalyser är mitt sista tips där. Fråga, kan du inte... Länk till mig som jag kan lägga ja, länken det kan jag göra. Mm. Folk kan prenumerera på dig också där va? Ja, det kan, ja. Mm. ja. Skicka den till mig så lägger jag den här nere. Mm. Okej, okay. och sen så kanske vi kan göra ett eh, eftervalsprogram sen du och jag sitter sitta och prata så om hur det gick då. Ja, det kan vi göra gärna. Kanon. Okej, okay, ha det bra allihopa där ute så ses vi snart igen. That, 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 that's all, folks.